Osvaldo. Nej, ja, det är det. Det är det. Det är det. Vad är det då? Osvaldo, det går till Nero. Nästa match, B-klass, är en final. Match nummer 31. Damer, minus 70 kilo. Röd ringhörna, Malin Bolin. Sollentuna, Kung Fatao. Mot blå ringhörna, Azalea Rombaut. Tian, Dong Kung Fu, Stockholm. Sundsvalls Börsförening. Up.
vinnare B-klass minus 70 kilo. Valdo Rosa Flores, Västerås, Tangon. Nästa match B-klass, också en final. Damerna minus 70 kilo.